Kan Matte säga loss åt hunden? Loss. Montera ut den igen och så kastar den bara iväg den. Om du tar den och går iväg och så kastar den, följer han säkert med dig. Nu kan du kalla på henne. Ja, bra. Och så tar du loss den. Nu ska vi göra en gång till. Kasta på mig. Kasta. Ja, säg inte solen rakt i ögonen. Ja, det är så det kastar på den här hållet. Ja, solen är ju Och så kastar du den till mig. Försök att kasta så att jag kan ta emot den. Nu kommer den. Ja. Vad kan du kalla det?